i min sista grupp, men det var fan en bomkörning alltså. Minns typ ingenting. Jag tror hon var mycket äldre än jag. Att hon ringde dagen efter. Och bara, tja Jensa, du, har jag glömt mina löständer i ditt badrum? Jag bara, nej. Däremot stod det en rollator bakom soffan. Jag vet inte vad jag har för hårfärg längre. Jag har ju blonderat sönder skiten, vet du. Ibland tror jag att det där hårmedlet har gått in i skallen också. Ibland kan jag bli helt yr och smakar det stål och kaviar i munnen. I Finland är hårda lagar med alkohol och trafik. Du får böter och indraget sökort om du har under 0,8 i promille. Det finns ju det som säger att Torsby är fullt med inavel. Jag tror inte det stämmer. Ja, visst, det är kommunala musikskolan. De lär inte ut flöjt, de lär bara ut banjo. Mamma och pappa, det kallas för mappe. Annars finns det inget som tyder på det. När jag var liten då hade jag ett marsvin. Jag kallade det för Satan. Jag var så satans irriterad på att han sprang i hjulet hela nätterna. Jag gav honom till min polare, Fulbängen. Han blev ju svinglad. Han sa att det smakade som kyckling. Tänk om det skulle göras en film om mig. Vem skulle spela mig då? Jag tänker att kanske Pamela Anderson skulle passa. Fast med Malou von Sievers kropp då. Och Roine, han skulle spelas av... Nej, Roine skulle klippas bort direkt.